tänkt mig riktigt kanske den här enormt positiva upp... Ja, alltså, det är så mycket folk. Jag känner att det var väldigt mycket folk. Men det är roligt, det är trevligt. Vi har ju en lite tokig lokal här, men jag har kollegor med mig. Elin Lundström, teamledare för återvändande teamet. Anna Johanna Viking, som är teamledare för utredningsteamet. Vi är uppdelade i team, som ni hör. Och Stefan Granefär, som har hand om boendeteamet. Och vi ska göra vårt allra bästa för att besvara de frågor ni har. Förstås. Jag kan väl lämna över kanske. Det här är en ganska bra plats, tror jag, att stå om man höjer upp den. Mottagningsenhet på Migrationsverket, och det uppdrag som vi har, det är ju då för det första att tillhandahålla boende åt asylsökande. Under tiden som de väntar på att få beslut i sitt ärende. Vi har också ett uppdrag att betala ut ersättning till de som inte har egna medel. Ett annat uppdrag är att ge asylsökande information. Den information som man behöver ha under tiden man är asylsökande i Sverige. Sen är det också så att vi underrättar de beslut som kommer i asylärendet. Det är alltså en annan enhet, en asylprövningsenhet, som prövar ärendet. Men det är vi som underrättar besluten. Och det är även vi som, så att säga, verkställer besluten. Det uppdrag som gäller om man då får beviljas ett uppehållstillstånd i Sverige, det är att i samarbete med Arbetsförmedlingen se till att en person får en kommunplacering. Ja. Och får jag ställa en fråga? Absolut. Jag har haft några stycken ärende här och har frågat... På ICA-handlare här i Glava, och de fick några dokument skrivna på svenska om de hade någon inkomst eller om de hade någon kapitalinkomst, eller de två killarna, jag tror att de är från Somalia. Hur känner du att ditt uppdrag har utförts då när de kommer ner till mig på ICA med svenska skrivna rappar? Vilket kapital de har för att få sin dagersättning? De allra flesta ansöker om dagersättningen redan när de är på en ansökningsenhet. De var efterpekade från Karlberg, alltså. Men det är inte lätt för de här killarna. För när vi, när och det är inte lätt för mig heller. Och... När vi träffar asylsökande har vi alltid en tolk. Inte kanske alltid på plats, men på telefon eller på plats. Jag kan sätta ner den på ICA nära Glava.